Ja, hej Kasper! Hej på er och välkomna till en ny vlogg. Idag så är det tisdag och ja, jag ser ju lite hikon bacon ut. Men ni ska få hänga med idag och nu, det första som är på schemat är att jag ska till frisören. Och det är ju välbehövligt för alltså mitt hår är kaos. Jag har så mycket utväxt, men jag har inte helt bestämt vad jag vill göra idag. Jag vill ju spara så mycket som möjligt på längden, kanske bara klippa lite toppar för att fräscha till det, men jag håller ju på att växa ut mitt hår. Sen klippa till det här, det har ju blivit för långt, det ska ju upp hit typ. Men för själva färgen så jag funderar på om jag ska be dem att fejda det här, alltså att det inte blir en sån tydlig utväxt. Och sen så bara ha lite ljusare fram till. För då blir det lite mindre att alltså ta hand om mer färgmässigt. Och sen så jag gillar ju lite beige-toning på det typ. Tänker jag. So that's the plan. Jag ska lägga upp lite mat till pojkarna. Ja, har ni ätit upp under natten? Och alltså det är helt klarblått ute. Jo, jag ska med mig en dricka. Det är helt klarblått alltså. Vi tar en päron PK. Så Carl, alltså han ska ut med båten. För vi la ut den, eller ner den igår. Och han ska dra ett premiäråk med den idag. Med hans kompis. Men eftersom att jag är hos frissan så kan inte jag hänga med. Så det är lite synd. Men jag ska förmodligen träffa en kompis. Och lägga oss och sola lite. När jag kommer hem. Så då får jag lite sol. Åh gud. Vad bra. Här bara sölar man och sölar man hela tiden. Igår så la jag Tanrevel i ansiktet. För att jag blir ju inte så brun där. Ja, det gör verkligen susen i alla fall. Man ser så fräsch ut. Och den ger ju också ett glow liksom. Så att det är skittrevligt. Nej, så att nu så är jag i alla fall på väg mot frisören. Det tar en halvtimme. 25. Att åka dit. Men alltså det är så värt. Det finns ingen som gör mitt hår så bra. Så att det ska bli jätte skönt med en uppfräschning. Och det är speciellt det här med min utväxt som jag menar jag vill ha lite mer åt min naturliga hårfärg. Inte att jag ska färga som min naturliga hårfärg, men fejda ut det blonda i längderna och min utväxt tänker jag. Ja, så att jag inte behöver till frisören så ofta liksom. För jag menar när jag hade platinablont hår, då behövde jag ju verkligen åka till frisören jätteofta för utväxten. Men nu så är det lite mer åt mitt naturliga liksom. Så att ja, då vill jag bara att det ska låta oss vara och växa och så liksom. Nej men så det ska bli kul att bli lite ompysslad. Och igår så hade jag hoppträning med Memphis. Och det gick jättebra, så det är roligt, vi gör framsteg. Våran galopp har blivit bättre liksom framåt och det gör ju att han hoppar ju bättre för hindrarna och sådär, så det är väldigt roligt. Sysslar ni med hästar får ni jättegärna följa min hästinstagram mrsbell.equestrian på Instagram och följa våran vad vi sysslar med helt enkelt. Alltså skrivprov. Va? Men ja. Va? Vänta, va? Har du kommit så långt?
sådär hörni, nu har jag kommit hem och nu syns ju håret lite dåligt här. Men alltså jag är så nöjd. Så nöjd, så fräscht. Nu så ska jag springa in på Willys och köpa en dricka. Sen så ska jag upp och byta elasträngen på min bikini under. Och så ska jag åka till stranden. Eller ja, det är gräsplätt slash strand. Det är både och. Men vi ska vara på gräset. Jag ska sola. Blivit 4:20 och jag har nu kommit hem från stranden. Det var jättenice att ligga och gassa bara i några timmar och prata och så. Här ser ni mitt hår lite bättre. Alltså jag är jättenöjd, alltså verkligen så naturligt. Oj. Och liksom att det här bara kan växa nu utan att jag liksom får en utväxt, utan det är mer så här. Ja, jag kan åka när jag typ känner att jag vill klippa till lite. Eller den där utväxten jag kommer få är liksom den här money-pisen. Eller liksom den här främre grejen. Att det är lite ljusare fram. Så det är väldigt skönt och lätt hanterligt. Och sen så vi klippte lite topparna, för det behöver man göra. Men generellt så låter jag ju håret växa nu liksom. Mm. Och så klippte jag upp lite, fixa till det. Ja, Carl har varit ute med båten, så han är... röd. Mm, också bränd. Ja. Och nu så ska vi beställa lite mat. Det verkar som att Bastard Burgers har något erbjudande just nu. När det är 2 för 1 meny. Och det är inte dåligt. Så det ska vi nog beställa. Ska vi. Och sen strax innan 18 så kommer min vän Matilda hit. Och så ska hon hänga med till stallet. Så det ska bli kul. Ska skritta lite. En liten promis med honom idag. Daniela har väl tagit ett steg bak. Står och stryker skjorta. Jag står här och ska göra lite, vad heter det? Popcorn. Jag kom hem från stallet för ett litet tag sedan. Det är lite risk här att jag inte har locket på än. Men det är för att jag vill röra om lite så att de inte råkar bränna sig. Men det var jättemysigt. Vi tog det lugnt bra. Tog en liten skrittrunda. Det var... väldigt mysigt och det var bra eftersom att vi hade hoppträning igår då. Alltså jag ser så mycket fram emot på torsdag, för att då ska jag och Ofelia åka till Uppsala och vi ska vara där från torsdag till söndag. Så att alltså det ska bli så kul, för att Ofelia flyttar ju till Uppsala efter sommaren. Då ska vi åka upp dit och så ska vi ta emot, eller vi ska hämta nyckeln, vi ska fixa med köpa säng. Och hon har lite grejer med sig i flyttlådor som vi ska packa upp och så här, så det ska bli så kul. Och så ska vi spendera, ja men helgen där då helt enkelt. Och alltså så här, sola på hennes balkong. Jag vill typ så här gå på någon så här kvällspromenad eller kvällsjogg i området för att där känna området lite grann. Ska gå på second hand. Nej, det ska bli jättekul. Och jag har aldrig varit i Uppsala, så jag vet inte hur stort det är. Jag vet inte vad jag ska vänta mig liksom. Är det lika stort som Malmö? Nej, jag vet inte. Nu får jag igång här. Nej, så det ska bli jätteroligt i alla fall. Och det är kul liksom att åka iväg på en trip. Och det ska ni såklart få följa med på. Såklart. Så ni får ta och kommentera här om ni bor i Uppsala. Är ni nyfiken? Nu tror jag att det är klart redan. Gud vad fort det gick. Och jag vill kolla lite nu på Jocke och Jonas bygge. Alltså det är sjukt ändå vad många säsonger man kan göra av ett bygge. Det är ändå fascinerande. Alltså det är säsong 5 nu. Men jag tycker att det är kul. Att se liksom hur det
Jag får hålla på sig. De blir lite segare när man gör dem på spisen. Eller en ny maskin. Men det är gott. Alltså, ni skulle ha sett. Alltså den här filten låg här. Och så skulle jag rycka i den liksom. Och hela skålen bara gjorde så här. Och liksom hit bort mot kanten. Alltså den var på väg rätt i backen. Men jag och han får ta på den. Mina kära popcorn. Nu ska vi dra igång här. Oj, har du fått uppgök nu? Är det uppgök, Kasper? Oj. Men du kom inte under där. Nu du, Kasper. Nu är det faktiskt läggdags för små pojkar som du. Det är sent nu. Nu så ska jag ta och borsta tänderna och gå och lägga mig. Oh, jag är trött nu. Jag säger tusen tack för att ni kollade på den här videon. Så får ni helt enkelt ha det jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!